Delhantering och debuggning är i princip en kurs för sig. Men vi går i alla fall igenom det lite, lite på ytan i den här kursen. Jag tänkte göra ett litet exempel som ber en person att mata in ett tal från tangentbordet och sen skriva ut vilket tal det var. Eh, och sen ska vi ta och se om vi kan förbättra det här programmet lite, lite grann. Vi tar och börjar från början. Varför inte där? Genom att helt enkelt be en användare skriva in något från tangentbordet. Eh, vi säger eh, till exempel mata in ett tal. Console right line borde man väl, eller console write borde vi även ha på den där. Mata in ett tal. Okidoki. Eh, jag gör det här i ett steg. Jag säger int num är lika med int.parse. Och det jag vill parsa är det man har skrivit på tangentbordet. Så så Sådär. Och så kan vi skriva ut eh, vad man matade in. Jag säger line Och eh, vad matade man då in? Ja, vi skriver ut det. Du matade in talet och vilket tal man nu matade in den. har vi som en namn. Så! Det här är inte felhantering och det är heller inte debugging Men vi tar och provkör det än så länge. Mata in ett tal. Jag säger 34. Eh, när jag skrev in 34. Oops, en liten felskrivning där. Eh, Ange tal 34 och det gick ju strålande. Du matade Intalet 34. Vi kör en gång till och nu matar vi intalet låt oss säga 511. Vad händer då? Jag förväntade mig att någon skulle mata in ett tal, alltså en vanlig heltalsiffra. Men när någon skrev in 5011 så blev det ett unhandled exception, närmare bestämt ett system.format exception. Okej, mitt program tvärkraschade helt enkelt på grund av att det man matade in, 5011, inte var någonting som vi hade förväntat oss att man skulle mata in. Om jag håller muspekaren över den farliga sektionen här som är då Readline, så ser vi då dels vad Readline gör, men längst ner i den där listan finns det då en del Exceptions. Där ser vi typ hela. Hur den funkar, sådär. Den returnerar en string. Jajamän. Och vi kan se hur den funkar men vi kan framförallt se vilka exceptions som den kan ge upphov till. Vi har IO exception, Out of memory exception. Uh, argument out of range exception och så vidare. Den här kan då kasta flera stycken olika fel, den här Readline, det gör den lite farlig. För att vara säker på att, den, att vi tar hand om det där felet så gör vi som så att vi tar alla de här grejerna och lägger inom ett Try Catch block. Jag skriver lite och förklarar lite. Vi använder ett try catch block runt det här. Vi try, alltså vi försöker att göra det där. Men om någonting blir fel så fångar vi upp det där felmeddelandet helt enkelt. Vad det gäller att fånga upp felmeddelanden eller fånga in exceptions så finns det flera olika varianter av exceptions som vi kan form fånga upp. Om vi till exempel vill skydda programmet mot att man skriver in 51 istället för ett riktigt tal så kan vi här nere se vad är det för exception som kastades. Det var ett format exception. Så vi skulle kunna fånga det här Format exception. <clears throat> ger den ett namn. Jag brukar bara döpa dem till FE till exempel. Om det är ett Format exception, om det är ett IO exception så brukar jag kalla det för IOX eller någonting. Än. Men <clears throat> format exception. Här har vi då fångat in det där felet. Vi kan väl ta och skriva ut någonting på skärmen för att ge en liten hint till användaren om att saker och ting gick fel men jag behandlade det. Du matade... Mat hade In... Jag kan inte vad du matade. Du matade in fel men jag löste det. Så! Vi tar och kör det där programmet återigen. ctrl F5 eller Run without debugging om man är sån. Okej, okay, mata in ett tal. Jag matar in talet 4. Och allt gick bra. När jag matar in talet 4 så blev allting fint. Och jag skrev in att du matar in talet 4. Vi kör programmet igen. Jag känner mig jättesugen på att ange talet 50 och 11. Och vad händer då? Jag matade in talet 5011. Istället för att när jag här matar in 511 så fick vi en stor Format Exception. Men i det här fallet så hanterar vi helt enkelt inmatningen av 5011 Så vi vet mycket väl om och skriver ut också att du matade in fel men jag löste det liksom. Så i det här fallet så kraschar inte programmet. Men vi kan ju också ställa oss frågan, för nu har vi då hanterat det här felmeddelandet. Eh, så vad var det man skrev in då? Då kommer vi till nästa grej som också är en kurs i sig, nämligen debugging. Om jag tar och sätter en klick där så lägger jag till en så kallad breakpoint. En breakpoint betyder att programmet kommer att exekvera i vanlig ordning uppifrån och ner tills dess att den stöter på en breakpoint. Breakpointen betyder att programmet tvärstannar och sen så kan jag stega i programmet rad för rad och se vad olika saker får för värden och så vidare. Troligen så blir detta smidigast om vi ser vad som händer. Jag vill nu debugga mitt program. Så därför måste jag säga Run, Start, Debugging. Jag kör programmet ända tills jag stöter på den där raden. Då är det tvärstopp. Nere så ska jag mata in ett tal. Så vi tar väl och gör det. Jag matar in talet till exempel 7. Och trycker på enter. Du matar in talet 7 och i den bästa av så borde den här ha stannat här. Jag tar och lägger till, man kan lägga till flera stycken breakpoints om man vill det. Man klickar på dem för att ta bort dem helt enkelt. Om vi nu tar och kör det här programmet med debugging igen. Mata in ett tal. 50. Nej, du matar in fel. Ja, jag kom på det förresten att jag behöver ju ta och starta om VS Code för att den här debuggingen ska funka på riktigt som det är nu. Oha, där startar program, vi igång programmet utan någon debugging alls. Vi lägger till en debugging där och trycker på den där som kör projektet med debugging påslaget. Matar in ett tal, skriver någonting. Och, det som borde hända är att vi får upp en outline med alla våra variabler som vi har men jag har inte lagt på funktionalitet. Ursäkta mig, jag har inte lagt på eh, det som behövs för att kunna köra det här exemplet med debugging. Men om jag hade gjort det, då hade jag fått upp eh, helt enkelt en vy på sidan där, där filer normalt sett brukar vara. det jag får upp helt enkelt eh, vad alla variabler har för värden och så vidare just nu. Och är det någonting i exekveringen som verkar bli konstigt så kan jag helt enkelt se Bland de här, man kallar dem ibland för watches. Eh, jag kan se på de här watchesarna vilka värden som vilka variabler innehåller. Och det kan då leda mig fram till varför det blir som det blir helt enkelt. Så på det sättet så kan vi då hantera felmeddelanden och hantera eh, lite debugging i alla fall. Så tack för mig, hej